Hej, Jessa Suhonen heter jag och jag ska prata lite om mitt arbete med King kring hur vi får lite bättre samarbete med våra stakeholders. Så att The Store Delegation Board, det låter lite som Management 3.0, men det här är ingen management-prat utan mycket mer om hur vi samarbetar. Jag tänkte börja lite med vårt problem. Varför behövde vi ens göra något sånt? Projektet hade startat inte i full rulle, utan varje gång man ska starta ett nytt spel så behöver man pitcha någonting, man prototyper, och sen så bestämmer man om man ska gå vidare eller inte. Där satt vi i en retrospektiv i slutet på den pitchfasen när vi hade fått en okej och märkte att ja, men det var väldigt struligt. Vi visste inte vem våra stakeholders var. Vi visste inte när vi fick bestämma någonting och när någon annan skulle bestämma det. Vi förstod inte ens när någon gav oss bara något råd. Eller var det någonting som vi var tvungna att följa och göra något åt. Och det var det största problemet som vi hade under pitchfasen. Och vi tänkte, okej, men nu går vi in i production. Vad ska vi göra? Hur vet vi vem det är som vi jobbar med? Så vi började så här. Vi satt oss ner och tänkte, vem är våra stakeholders? Vem är det som vi tror är det? Vi jobbar ganska mycket med game design. Det finns folk som jobbar med art. Inom spel så är det, som på andra företag så är det också legal, brand. Det finns ganska många som har åsikter om det vi jobbar med. Sen så har vi tekniska delar också. Det finns ju arkitekter som sitter i andra delen av huset som har åsikter. Så vi tog fram en lista på alla de här personerna som vi trodde vi skulle behöva prata med. Vi tänkte så här, art, vi vet ganska mycket på vad det är som vi ska göra. Vi kanske behöver inte prata med dem. Sen så tänkte vi, okej, nej, men vi tar in den stakeholdern också. Vi kanske borde prata med alla. Sen så tänkte vi, vilka områden är det som vi inte är säkra på? Och vi började rita upp en lista. Här är min liten förenad lista. Jag kan inte visa det vi faktiskt jobbade med. Men tekniskt, vilka ramverk är det vi jobbar med? Bryr sig någon om det? Får vi bestämma själva? Art, vilken stil är det? Hur ska UI funka? Och sen så tog vi fram lite saker som vi trodde vi hade helt hundra koll på och vi ägde, så som staffing. Självklart så får vi bestämma vem det är som kommer in i våra team, eller hur? Och sen så några andra där vi visste att vi inte hade alls någon ägarskap över, som project timeline. Det finns folk som förväntar sig en leverans efter en viss tid. Och så tog vi fram våra stakeholders och satte vi i samma rum, alla som hade med samma områden att göra. För att vi hade folk som kanske inte brydde sig alls om game design till exempel. Och vi skulle inte sitta där och prata genom 20 punkter med dem. Och vi tänkte, hur skulle vi förklara det här? De kom in och de sa, men ni är ju greenlightade. Projektet är att gå. Vi har ju kommit överens om allt vi ska göra. Kör på bara. Och vi tänkte, ja, okej, det är bra. Men tänk, vi sitter där, vi utvecklar, vi testar på användare för att det är så vi jobbar. Och så upptäcker vi att vi kan inte använda ramverk XYZ. Eller så funkar inte spelidén som vi hade kommit överens om. Vad gör vi då? Var vill ni vara när vi fattar det beslutet? Är ni med oss och fattar det beslutet? Vill ni vara med eller inte? Så tänk er jättestora beslut. Var befinner ni er? Och vi tänkte, tanken bakom det är att vi vet inte alltid när vi fattar stora beslut. Beslut som kan kännas små för oss kan kännas jättestora för organisationen. Så tänkte vi, varför inte använda oss av den här delegation poker för att kunna få fram deras deltagande? Så om ni har inte sett det så börjar det med en etta. Det är att jag som stakeholder ska berätta för er som team vad ni ska göra. No questions asked, jag säger ni utför. Hela vägen upp till sjua, vilket är en delegate. Ni får göra det ni vill, teamet. Vi behöver inte ens veta om det. Vi litar på att ni ska göra det bästa ni kan och det kommer bli bra. Så satte vi dem i samma rum och ritade upp på en whiteboard-tavla de olika områden och sen så deras namn. Och så fick vi dem att fylla i den här tabellen.
Och där kom det mest intressanta i den här övningen. Så det är inte egentligen de siffrorna. Vi var inte där för att övertala dem att ändra deras siffror. Vi ville gärna förbättra samarbetet. Vi ville veta vilka ramar har vi. Och vi ville veta hur ska vi jobba inom de ramarna. Vi hade tre personer som var intresserade i game design. Det var personer som var ansvarig för studion och två till game designers som var game designers på studienivån och sen så game designers på företagsnivån. Vi hade haft stora problem just med den konstellationen. Och där satte de alla siffror som var mindre än en 4 i allra första början. Det här är slutresultatet. Och det gick inte. Det var första gången för dem också att kunna inse. Nu satt de alla tre i samma rum och kunde se att alla satte likvärdiga siffror. Men ja, vad betyder det? Ska vi prata med Jens om någonting? Och så säger han, ja men gör så där. Och sen så pratar vi med Tina och hon säger, nej men det där är ju det som är rätt. Vi fick dem verkligen att börja prata med varandra och inse att vi har ju flera stakeholders. Och det var en stor positiv grej. Och sen så fick vi dem att fatta något beslut. Ja, vem är det som vill ha något beslutande sig i det vi gör? Vi kan inte ha alla tre i alla fall. Och jag tyckte att det var en intressant grej. För att vi sitter inte och coachar de här stakeholderna. De ligger utanför vår organisation ibland. Det är inte människor som vi kan sitta där och berätta för hur de ska jobba. Men det var verkligen värdefullt för dem att kunna sitta i samma rum med varandra. Och kunna inse att ja, vi pratar inte med varandra själva. Teamet har ett problem och nu förstår vi det problemet. Så vi gick igenom rad för rad, bestämde vilka siffror skulle det vara. Som sagt, vi försökte inte övertala dem att sänka siffrorna, utan vi försökte hitta ett sätt som verkligen speglade verkligheten. Vi ville veta om man tror att man har beslutande rätt här, eller om man kommer att göra det, så ville vi veta det, så att vi inte går ut i rummet och tror att nu här, det här kan vi bestämma över. Men nästa steg som var mest intressant av det hela var att skapa working agreements med våra stakeholders. Great. Det sätter en 2 eller en 3. Det betyder att du kommer att ha ganska mycket inflytande i det vi gör. Hur gör vi det? Vi jobbar på daglig basis. Nu frågade vi om vi hade gjort något stort förändring. Men hur vet vi att den förändring vi gör är stort? Så resultatet var vi jättenöjda med. Då fick vi ganska mycket mer tid av våra stakeholders. Tid som de inte hade lagt på vårt projekt innan. De verkligen förstod att okej, men om jag ska förstå att ni gör något stort så behöver jag checka in oftare. Vi kan inte vänta tills nästa milestone som kommer in 6 månader för att se om saker och ting går rätt. Och vi fick buy-in av dem att ja, men vi träffas. En av dem kommer nu varannan vecka och sitter med oss och träffar oss. Han sitter inte i kontoret, så det är en stor grej att få det. Och sen så har vi clear kontakt med honom. Vi mailar hela tiden och har diskussioner. Den andra kommer till alla våra daily stand-ups och planeringsmöten och är verkligen med och hjälper i det vi jobbar med. Och sen så är det en som kommer bara med en kopp kaffe då och då. Och han är nöjd, teamet är nöjda. Det viktigaste här var även att be teamet att säga, här är våra krav. Det här är det vi behöver av er för att vi ska kunna jobba med er som stakeholders. Om ni ska fatta ett beslut om det vi jobbar med så behöver vi att du är här. Våra stakeholders som är här på våra dailies, det var ett krav från teamet. Om du ska ha så här mycket input så behöver vi ha feedback kontinuerligt. Det betyder att vi inte väntar en månad eller får det lite för sent. Det viktigaste i det hela var även att sätta en expiration date för alla de här working agreements. Det är väldigt lätt att tänka, nu har vi löst det. Vi har working agreements, vi vet vilka stakeholders vi har, vi vet hur vi ska jobba. Men saker och ting förändras, det kommer inte alltid att bli så. Så vi sa när vi slutade, här är när vi ska sluta. Vi ska sitta här i 2 månader med de här working agreements. Vi har närmare kontakt med er, men vi kommer att ta och titta igenom hela den här listan, lägga till saker ifall att saker har kommit upp. Flera stakeholders, ta bort stakeholders. Vi kommer att se över de här kontrakten som vi har med er. Så hur blev det då?
jag skulle vilja säga att det har varit ganska lyckat. Vi har bättre kommunikation med våra stakeholders. Vi har working agreements som funkar, så alla vet hur vi ska jobba med varandra och vad vi förväntar oss av varandra. Vi har ganska mycket tydlighet på vem det är som äger vilka delar av produkten och hur det funkar. Så då är våra stakeholders nöjda. Och jätteviktigt att vi har ett nöjd team som verkligen kan gå ut och bara leverera. Jag har all min kontaktinformation och blogg och sånt, så ni kan alltid hitta mig där. Tack så mycket.